Eller? Det är ganska dåligt. Det är någonting kanske. Se väl då, det var tredje. De här tre utan där, kanske ska man ha slänga på samma gubbe, det vore bra. Så den också, nej. Just det här också, fan, vad är det för någonting? Låda. Få en låda eller något. Drop fever. Ja, ah, tog de ett till slut. Plats 18. Fick jag för kul då. Ska vi se. Claim all. Jag fick bara en va. 10 lådor av någonting. Jag vet inte vad det är för någonting. Men vi kollar. Vad säger man det något annat då? Drop fever, är det en extra grej nu också eller? Fan är det lådorna och skiten något annat då? Shop free, jag får gumma gratis, får en ny gubbe, perfekt. Åh, får blå också! Jävlar, nu hoppas jag får den bra på den jäveln. Claim free grips för det här också. Jajamän, nähä. Jo, jag fick det. Fan, jag får nya grejer hela tiden. Varför det nu? Ja, får jag ingenting att ta. Ska vi se, hörs jag eller? Jag måste prata höger tror jag. Vi ska höra så enkelt. Just det här var någonting också. Vad är det för någonting? Vad för gubbar? Det är fem stjärnor i de här jävlarna. Varför är de då? Det är noll tokens. Ja. Här då. Kolla här får jag en massa grejer. Vad är det här för någonting till exempel? Den får jag. Tack för den. Sju lådor. Okej, vad får de där? Kan vi se vad man får där? Alltså hur mycket som helst här uppe. Index, det har jag kollat förut. Vad har jag gjort? Jag minns inte riktigt hur man gjorde det här. Vart man kollar allting någonstans. Men det kommer väl tillbaka snart. Precis, ska vi se här. Vi hade en som hade... Någon som hade, det är hon som har den. Okej. Jag måste offra en jävel. Vad var det jag fick då? Händer. Okej, jag får offra händerna. Remove. 10 000. Ja, då får jag ta. Equipta den istället. Uppgradera den även. Jag fick ju sagt, jag fick ju nästan 25 nu när jag börjar bara ju. Åh, fick jag den också. Daily complete. Ska vi se, hur ska den skönna ta då? Quest, ja, precis. Massa där igen. Mycket att tänka på här alltså. Okej. Champion, jag har fått en champion. Jag har fått den där igen. Den där igen har jag glömt bort att uppgradera ju. Men den är grön, det är bra gröna tror jag också.
Det var inte den här bra förresten, ska se. Ja, han healar sig själv, den gubben. Gjorde den där gubben också? Nej, gjorde jag faktiskt inte. Mm-hmm. Men den så gjorde det kanske. Var den här så gjorde det? Den här healade så tror jag. Mm-hmm. Fan vad gjorde det? Det här är fan samma sort ju. Ja, vi provar, vi kör, ska vi se, vi ska offra den jävla då. Vi offrar typ den där eller någonting. Den verkar ju sämst verkligen. Vi gör det, det var väl, vart var det någonstans? Det var typ där va? Ja. Nej, ska inte göra så, ska inte göra. Ska göra. Jag ska bara kolla, var den där var bra överhuvudtaget, den gubben. Ursäkta, ska jag kolla igen. Buff på den. Buff också. Men den buffar den där. Den kanske bra har den gubben ändå. Då kör vi kärringen. Den. Mot kärringen. Jag kör en blå också då. Och jävla tolv, level 12 redan. Jävla många jag har, hur många som helst ju. Shit. Jag buffar upp alla hur högt som fan då eller? Ursäkta med svårt men. Fick ett daily complete också. Så att. You can ascend champions by using potions to unlock new skills and greatly increase their stats. Mm-hmm. A champion's ascension level is indicated by the number of purple stars. Ascension is also limited by a champion's rank. A rank 4 champion can be ascended 4 times, while a rank 3 champion can only be ascended 3. The type of potion needed to ascend a champion shit, depends on his or her affinity. The best place to find potions is in the potion dungeons. Potion Dungeons. Vänta, varför har jag inte en massa här? Fan. Har inte det? Shop. Ska jag inte shoppa något inte? Nej, jag ska inte göra. Så jag har ingen menar du då? Vad fan hände nu då? Vad tog jag vägen? Den är låst där, för den är låst där för då. Vänta nu här. Den där. Ska jag kanske uppgradera också då. Ska se, har jag mycket av. Ja, det fan. Jag, vad fan var jag fick upp nyss då? Nu är det rörigt på riktigt. Har det gjort massa jävla grejer på den här gubben nyss? Men de här grejerna, vad fan är det här för någonting? Nu får jag tagit dem. Ah, fan det är ringar för fan. Det är därför. Vad är det för släkter? Den är elf, okej. Okay.
equipped för fan. Acquire rank 4. Upgrade champion till rank 4. Hur gjorde man det då? Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde det nyss. Jag vet inte vad fan jag ska göra alltså. Hur uppgraderar jag gubbar? Seriöst. Vadå portal boost? Vad innebär det? Större chans att få någonting alltså. Just det. Någonting bra alltså. Jag har sett förut. Ett fällas. Kom igen, gör något bra. Mm-hmm. Det ser inte cool ut ändå. Går det inte det? Vad gör den här för nytta då? Det är bra, det sista där är bra. Jag vill fortfarande ha någon som är... Någon som är typ... Kan typ attackera alla tre gånger eller någonting. Det var någon gubbe som jag mötte förut som hade det. Ska vi se, vad fan gjorde jag nu då? Vad ska jag göra ens? Ska upp till det, ska jag uppgradera den där jäveln? Hur gjorde jag det? Vet inte hur jag gör det riktigt. Tjena. Så kolla vad säger den när jag klickar här nu. Require rank 4. Upgrade this champion to rank 4 to equip this. Jag förstår inte hur man ska göra det. Är det bra eller? Och tillbaka till det här stället igen då. Hit bort. Upgrade rank. Jaha, jag måste ha... Okej, jag måste ha max level på den här även. Det är det som är problemet. Okej. Den där ser ju grym ut, såg du den där? I'm dead. Är det bra? Då är jag med, då ska vi kötta här nu då. Jag ska in där, och så ska vi göra så här. Den gubben kör vi först då, vi måste testa det här någonting. Jag hade inte gjort någon typ lila, jag måste ju jättemycket. Och jag gör ingenting för fan. Det är ingenting de här gör. Vänta, de blå ger mest alltså. Jag tror att lila gav mest faktiskt, om jag ska vara ärlig.
Lägger lika mycket. Eller vänta, har med det att göra? Vad det att göra? Det här är blå gubbe, ger det mer då eller? Kanske det gör, det är så jag det funkar. Vad fan. Vi kollar här, hur mycket ger den här till exempel? Den här är alltså 12 500. Vi byter gubbe då, vi tar en grön till exempel istället då. Så provar den här gröna. Han är 18 000, du ser, det är det säkert. Det har med det att göra. Kolla blå, den där blåa till exempel då. 18 750, ja du ser. 12 50, ja det är det. Okej, man får mer bonus om man väljer rätt gubbe alltså. Okej. Vi provar att köra blå då, vi uppgraderar den här även, ser hur det funkar. Kör de här, kommer inte få en lila ändå. Frågan ska jag använda alla på det här alltså. Vi kör sådär. 42 000 kostar det. Åh, jag klickar. Ajajaj, det var inte bra. Den är också blå, den är blå också. Fan, det var inte bra det här. Röd har inte heller någon. Då offrar röd också då, det är lika bra att göra det. Kommer aldrig få en röd ändå. Så. Jävlar, det går åt sådana där grejer alltså. Vilken ska jag ta nu då? Ska jag ta den här gubben eller? Den är så dålig va? Jag ska kolla på vad den här hade igen. Vad hade det där? Det har ingenting väl? Nej, den är ju sämst. Den är ju fan till och med grå. Så svårt det är så många gubbar att välja mellan. Den där healar sig själv. Den måste ju vara skitbra att ha den ju. Så många gubbar nu. Jag vet inte vilka jag ska satsa på. Satsa på den där då. Satt på den andra också, vi köper den andra jäveln. Kan ta de här först, måste jag ta. De här måste jag ta först, fan. Grön. Ja, titta, 7,5 på den. Kör den också, blå. 2 blå på den. Vad står det för någonting? Men max level 20 på den här. Jaha. Okej, det var inte så bra. Okej, max level 20 på den. Kan jag uppgradera dig då, eller? Jag har ju kyckling, för fan, jag har kycklingar här. Det hade jag inte. Inga kycklingar någonstans. Ska vi se, kan jag i alla fall ta den där? Vi tar den där. Va? Ja, där ska jag klicka. Och för den där även, den är helt bellös. Alla de här är dåliga egentligen. Ska offra den där jäveln? Vad får jag då? Ingenting alls knappt. Nej, det kostar för mycket att göra sådär. Vi skiter. Vi gör sådär bara. Så kan vi göra. Så. Har jag uppgraderat alla nu då? Den. Mm.
verkar grym nu. Vi kör röda, så. Nu är den högre level än den andra gubben som jag skulle spela med annars. Då kan jag lika skita i den, men okej. Okay. Vi gör det, vi offrar där också. Jag vill ha gubbar kvar, tänker jag hela tiden. Vi kör så. Bara blunda. Det är glad ut. Så. Det är 16 på den. Vad ska vi se? Vad hände nu? Hängdes det spelet? Jag klickade. Det hände ingenting när jag klickade förut nämligen. Jag skulle uppgradera gubben. Var det så problemet tror jag. Fan, det är första gången det hänger sig. Men nu kom det igång. Vad hände med den, min champion då? Ingenting. Ja, så. Ska vi se. Här är något nytt som har kommit. Här, vad är det för någonting? Drop fever. Ligger här, ligger etta här eller fortfarande eller? Ja, det är fortfarande klass 1. Här kör man mot andra. Victory på alla de här. Kanske ska rensa hela det här. Det är det man ska göra kanske. Prova nya gubbarna. Vi kör den här. Det är ganska jämnt va? Ja, det är jämnt. Det är dubbelt så mycket som de har. Nu ska jag fan lyckas med här också. Den där är livsfarlig, den där gubben. Den vill jag verkligen jag ha också. Kolla, den är livsfarlig. Ta mycket stryk som helst också. Nu ska de dö. Kolla här smällen nu på den där. Så jävla starkt med gubben. Den healar den här jävla gubben. Oha, jag tog 2 på en gång. Hehe. Smack på dig. Perfekt. Lite grejer där. Vi kör en till då. Men det är svårt. Ska jag prova en annan gubbe? Jag levelar inte upp på de här. Han levelar inte upp tror jag. Och ja, den där är, ja, det är den som den gubbe haft förut. Det är samma som jag har ju. Samma gubbe som jag har. Smack. Vi måste tänka på färgen också. Blå skadar grön mest. Ja, de måste bara buffa de här. Hohoho. Stackarna som har kämpat med gubbarna. Jag går bara och rensar dem. Tog 49 sekunder. Perfekt. Men däremot så har jag förlorat mot den här förut tror jag. Den här är en förlorad mot sist. Den hade en riktigt stark gubbe. Fan, 2 level 30 för fan. 3 level 30. Oh, det kommer jag inte klara av. Vad är det för dig då? Oj nej, ta bort ledaren. Kom igen nu. Någon kvar eller? Chatta med mig. Oh, du ser vad skada jag tar. Helvete vad skada jag tar. Ah shit! Stopp! Ska heala den där? Så jag ska prova heala den där. Hur gjorde man det då? Vad den var? Ah, jag kommer torska här alltså. De är så jävla duktiga. Vissa är ju så här. Jag vet inte, man måste typ
Så olika kommando, alltså olika sorter på gubbarna eller någonting. Att de buffrar varandra på något vis eller något. Måste ta tag i den där även alltså. Yes, bra. Bra, tog 3 på en gång. Hehehe. Nej, första som dog. Kula på dig. Yes. Gick. Bara en kvar den här listan här. Jag vet fan om jag vågar det alltså. Går torska den. Prova då. Så prova att byta de här två. Så jag blir en skillnad om jag byter de där två. Den är i alla fall lila ju. Åh oh shit, det är 330 ja. Vad så var det? Så hur är det för nytta nu? Alltså, attackerar alla fiender 2 gånger. Och den här 30 var även också. Den där 30 ut. Åh jävlar, vad buffrade någonting där. Helvete! Vad händer? Jag har inte en chans. De här vet hur man ska spela i alla fall, hur man ska spela ihop gubbarna. Jag torskar, jag har inte en chans, verkligen. Jag har verkligen inte en chans. Vad hade de för jävla specialiteter? Kan man se den någonstans eller? Vad är det för gubbe till exempel? Kan man se den? Ja, vänta, de har lila grejer. De har lila där också. Mm-hmm. Kan man se, är det mycket skador de gjorde eller? Måste det vara. 15 000 gjorde den här gubben jäveln. Den vill jag ha, sån här gubben vill jag ha. Den verkar jättebra. Ja. Skitsamma då. Battle log. Okej, det är bara idag. Ja, vi kör. Det var någonting mer som fanns va? Jag måste bli level. Det här är någon mine här. Det är något nytt. Level 18 marknader. Det kan vara kul att titta vad det är för någonting. Det där, just det. Det här var nytt. Det här var nytt sen som sist, ja. Vad gjorde jag för någonting här då? Det verkar rörigt. Alltså det finns så mycket som helst att göra alltså. Kolla de här är säkert skitbra de här gubbarna. Ja, där är någonting annat. Där kan jag inte vara uppe på, det är ingen gubbe till det. Inte det heller. De där var för mig att jag var bra till någonting. Vad var det bra till för då? Vi kör det jag vet hur det funkar. Klanbossen, så man ska köra med klanar också, men det kommer ju aldrig hända för jag får ju aldrig in någon som vill spela det här spelet med mig. Vi kör kampanj då. Kan levela upp lite. Fan, jag kommer hit bort redan.
Är det så? Måste det vara? Ja, det är det. Okej, ska vi se. Jag ska försöka levela upp min andra gubbe också då. Ta den där. Den tvåa. Den som etta. Kan jag hila upp den där lite grann. Och så kan vi köra... Vilken ska vi ta då? Prova den där gubben då. Den är ny. Precis, där var det där, var det där som kom upp där precis. Nu. Så se vad gör han då? Attack. Chans till hila. Vad dålig den var. Shit, vad dålig den var. Oh, det skadar de här. Stopp, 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 stopp. Mycket bara röja här i vanliga fall. Det har ju gått helvete på många nu. Den healas ju inte den gubben. Nej, det känns inte bra. Det känns inte bra alls, helt enkelt. Fan svårt att komma förbi första rundan liksom. Måste du ha en hon som skjuter med pilbåge alltså, den är ganska bra alltså. Då gör man mycket skada på alla på en gång. Så är jag bra bättre. Stopp, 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 stopp. Nej, jag offrar fan. Du är offrundande. Vissa grejer har så här cooldowns också, så man får bara använda det typ under en runda och så vidare. Jag kör bara vanligt, kan man inte göra det? Såja. Okej. Okay. 10, det är skitenkelt ju. Jag vet inte varför man 10 ibland för. Buffrar du på? Det har jag aldrig använt ens. Nej, jag kommer fan dö. Jag kommer inte klara det här. Det är 10 liksom, förstår du? Är det för stortorsken? Någonting jag inte vet som man ska tänka på. Riktigt segt satt inne. Så provar jag så här då. Next battle. Ska prova om jag kan ändra ut, byta ut de här fall då. Så. Den här är mina starkaste nu så det går bättre då. Hoppas det. Annars, är det, annars har jag problem på riktigt. Men så länge går det bra. Och den där menar, den där skjuter liksom tre gånger. Bättre i alla fall, tror jag. Jag får gå tillbaks och köra de andra sen. På ett annat sätt. Och så lägre rankningar på dem. Oh, den tog skada. Är det han nu eller? Jajamän, nu kommer du få smaka. Nej, dålig träff jag fick. Åh fan, kom igen. Men röda, jag har alltid problem med att åta röda för jag har inga... Det är typ den starkaste rankingen förutom lila. Man möter, mina gubbar träffar sämst på röda. För jag har mest blått. Därför måste jag ha röda ibland också. Alla typ så dåliga träffar hela tiden. Bara rött och lila.
Det är det som är problemet. Jag måste fan ha såna gubbar. Och så jag behöver rött för så här skit och det träffar hela tiden. Jaha, vad hände där? Vad hände precis? Buffar du på? Det måste jag också lära mig en gång. Han dog inte! Skämtar du eller? Nu då, nu smackar vi dit här allihopa här. Två stycken dör där va? Va? De dör ju inte! Vad fan dör de inte för? Varför dör de inte för? Okej, de blockar. Vänta nu, de blockar ju för fan allting. Det är det jag menar. Det är sådana här grejer som inte jag vet om. Så jag måste lära mig. Han är fortfarande blockat. Helvete. Nu är för han död. Men det var lite bökigt ändå alltså. Måste lära mig. Fan. Ingen kan hjälpa mig heller. Det är som är problemet. Det är som är problemet att jag inte spelar med mig. Det är bara röda här, tror du? Och bara blåa. Det blir svårt nu hörni. Måste nog gå tillbaka och tänka efter vad jag ska hitta på. Det här går ju inte snart. Blå är inget problem, men röda är problem. På riktigt. Kolla, finns det skada. Men jag måste göra en massa skada från dem. Kolla, det är så sjukt. Stopp, sluta! Bra. Vad hände? Vad hände? Vad fick jag för någonting? Jaha, det är ganska gubbe. Jag träffade inte ens alltså. Typ. Okej. Inte du också nu va? Jo, nu kommer en dö. Fan också. Ska jag heala den här för innan? Oh, bra med en liten träff där. Jag märker, det betyder svårare nu i alla fall kan jag säga. Än vad det varit innan. Jag har offrat den röda också tror jag va? Vi hade innan. Jag kommer inte klara det här, tror jag. Får jag buffra då? Vad är det då? Buffrar dem också. Ja, jävla buffra. Ja. Nio pers inne. Jag bara titta så här. Ja. Som vanligt. Ja, det står fem där. Det står fem där hela tiden. Så bara nio. Ah, kula. Jag får kolla för stor torsk. Någonting är det som jag missar. Stopp! Döda den jäveln. Jag måste ha rött på mig. Jag antar att det är dåligt. De här grejerna, jag tror att det är dåliga grejer som jag har på mig. Jag kommer ju dö nu, jag kommer inte jag fixa. Utan chans. Nej, definitivt inte nu.
Jag kan bara slå en gång, jag kan bara slå en gång också. Så. Nu kommer jag dö snart. Jag kan inte ens hela mig själv på två runder, du hör ju själva hur bra det låter. Oh, när jag var där och dö. Jag måste chans att hoppas på att få kritt där. Åh, jag fick! Jag krittade den! Woho! Vilken flyt. Men jag måste ta fan tillbaks. Det här går ju inte fan. Det är bara röda här, överallt. Så jag måste tillbaks, jag måste försöka hitta en röd jävel som jag hade, som jag slängde. Jag ska ta en röd då, undrar vi då. Vänta, så kolla, någonstans någonstans man kunde göra någonting. Vart var det någonstans då? Här va? Jag har 23 stycken där, måste kunna göra någonting med dem. Jag kan bara klicka här eller? Ja, vänta nu, jag måste ha 50 stycken sådana. Jävlar. Okej. Okay. Det kommer ju aldrig hända. Okej, jag har fått en sån här fall. Hoppas på att det blir en... Den är grön, men hoppas att det blir en röd nu då. Please, håll tummen att det blir rött. Grön. Fan, vad är det här för gubbe? Vad är det här för nytta då? Attackera en och har 25% chans att placera en buff på två dygn. Attackera en och har 50% buff också. Den buffrar också. Man kanske ska ha buffgubbar då ändå, för alla andra verkar ha det på morgonen. Här är en epic gubbe. Kan man få den här då? I så fall hur? Kolla om man kan få schyssta gubbar alltså. Den här är snygg. Shit, vad ful den var. Vad gör den för nytta då? Vad gör den? Hunding? Okej, okay, den här healar alltså två döda gubbar. Förstår ni själva? Det är sådana här gubbar man ska ha för fan. Hur ska jag lyckas få den här gubben till exempel? Hur ska jag få den här gubben då? Ingen aning. Sagt, jag fick lite gubbar att hämta här. Har allting utom typ D. Då har jag fått en quest då. Ännu mer sånt där, uppgraderingsgrejer. Men typ den här. Den, alltså vänta, vänta. Complete alla månadens quester, det kommer ju aldrig hända. Där kan jag få en blå. Complete all weekly quests. Är det de här eller? Okej, okay, summera en sån där. En till så måste jag ha. Beat dungeon bosses 15 gånger. Kan inte vara så svårt. Vad är mer då? Uppgradera en champion till rank 4. Det kan jag inte heller göra. Kan jag göra det? Jag vet inte. Jag kan inte uppgradera va? Jag vet inte om man gör det.
där var travel där, vad här kan man uppgradera någonting. Det är ingenting att uppgradera med. Kolla, kostar 40 000 fan. Uppgradera i alla fall då. Nu verkar jag i alla fall så. Stopp. Men vänta, den är ju röd ju. Vad fan? Vad fan miss... Va? Ja, jag kollar här uppe, en grön. Det är fan här. Jag glömmer inte bort att kolla på rätt ställe. Den här är ju fan röd ju, som jag vill leta efter. Kul, där uppe missade det. Nu ska vi se här. Handskar, har vi något roligt? Här är något roligt också. En handske kör vi, equipta den. Har vi två sådana där. Den kan vi köra va? Ja, equipta den. Fick jag bonus här på de två. För det är samma ställe liksom, samma grej. Där, här har vi vapen. Equipped. Nu är det gråa grejer, det är typ det sämsta man kan få, men jag får i alla fall någonting bra. Så kolla vad jag får för någonting på mig där. Här står det. Accuracy, jag fick lite mer HP också. Okej, HP får den på, okej. Ska uppgradera mig lite grann då. Det blir lite bättre i alla fall. Lite mer specialiteter får jag då. Accuracy igen, plus 5 till där. Kör vi på den där också då. Den där va. Uppgradera. Det kostar ingenting alls att uppgradera i början som sagt. De här verkar typ aldrig ta slut. Ska inte säga det för mycket men. Det känns som att de räcker länge. Defense 1, okej. Okay. Så bara kolla här för detta. Okay. Ska jag chansa på att uppgradera den här jäveln? Vänta, det var någon jävel som har skithögt någonstans. Kolla, här är 4 gears här alltså. Det är sjuka gears. Men det är svårare att få, det är 40% chans typ att få den. Yes, fick en i alla fall. En gång till, jävlar. Man vill ner till max level på den där. Fick det igen. Det gick åt 6000. Yes, jag fick den fan av mig. Va? Var det inte full level på den där? Vad fall? Ja, vänta, det är level 9 bara. En gång till, jag provar en gång till. En gång till. En gång till. Nej, du ser, det kostar för mycket. Jag torskar hela tiden. Upgrade till level 1 för någonting. Vad är det här för någonting? Nej, det går fan. Jag har inte råd fan. Det kostar för mycket. Får jag uppgradera de här istället. Bra. Nej. Please. Equip this to the next level, increase stats. Fan, kom igen nu. Oh shit. Okej, vänta nu. Kommer till level 1 nu här på den här jäveln. Kan du uppgradera vapen så mycket alltså? Ska inte vara möjligt. Nej men vänta, aha, okej, jag förstår. Man klickar på den där tills det är uppgraderat färdigt. Det är det den gör. Men, det står ändå här. Att den kan komma upp till level 16, ja. Men jag tycker att det borde vara, alltså man måste kunna öka upp så man får chanserna och
få upp det här också. Alltså uppgradeschansen borde ju höjas på något sätt. Det sjunker ju bara. Måste kunna höjas på något sätt, tycker jag faktiskt. Jag vet dock inte hur man gör det, men... Ah, vad illa. Så sagt, jävla mycket gått åt där. Gått upp fan 200 000. Jag sa ju, jag jinxade mig själv nu förut. Kula vad det gått åt. Jesus Christ, jag är inte råd med mig nu. Stopp nu. Stopp nu, stopp nu, stopp nu. Det kan jag uppgradera, det kostar inte så mycket. I alla fall någon nytta antar jag. Så det kostar bara typ upp till 500, kostar det typ dit upp. Vi kör bara det så. Nu ska vi se då. Man kan inte göra någonting här va, sa vi. Nu ska vi se om jag kan göra någonting med den där gubben då. Kan jag uppgradera han någonting överhuvudtaget? Nej, inte ett skit kan jag uppgradera honom. Ska jag offra den där gubben eller? Det 40 000 att göra det. Okej. Han måste ge. Vi gör så här då. Hur gjorde man det då? Vilken är det som är bäst utav här nu då? Den här var väl bra, var det inte det? Det var bättre än den andra, precis. Nej, det här är inte bra heller. Den här står att det ska heala, men det, jag har inte healat någon gång den gubben, vad jag vet. Jag har inte sett det, jag kollade hela tiden. Den här är inte så bra alltså. Ta bort den här gubben även. Har han gear på sig eller? Ja, ta bort dem då. Gör man det? Remove. Kostar också det? Kostar till och med ta bort grejer dessutom. Vad fan, kom igen nu. Som sagt, var snart är jag punk. Jag kan inte ta bort den också. Det var 5000 kan jag offra. Så, nu är den borta på allting. Nu ska vi se om jag kan göra någonting med den andra gubben nu då. Den ska vi uppgradera till, vilken var det då som var, vilken var det då? Jag är dum i huvudet idag. Vilken var det ens jag tog bort? Och den va? Ja, den är det. Den här. Nej, inte den gubben. Den där gubben är det. Ser ut sådär, okej. Okay. Det är väl 6 bara på den. Jag offrar alltså den där gubben och satsar den med levels. Vänta, uppgradera skin. Vad händer med den där? Ingenting. Vänta nu här. Om jag uppgraderar någonting med... Man kan uppdatera, här kan jag göra någonting. Det är fan för mycket alltså, jag har inte koll på allting. Nu har jag inget tokens, nähä. Den här hade ju det. Har det olika där också? Okej. Den här har redan fått en, vet jag, en specifikt. Den har ju typ level 2 på den, ser du det? Den här tror jag också har det, ja exakt. Ska vi köra två, kan vi köpa den där gubben då? Den är också level 2, okej. Okay. Nu kan ni kunna köra på typ, inte den där, vi kör på min gubbe där, den där gubben kör vi på igen. Hoppas på att det blir någon av de andra två. Jag antar att det är bra att göra så här, vi provar. Kom igen nu, ja, jag fick den andra, bra.
Det är också lotteri tydligen på det med. Jag tror man valde även. Bra. Tror jag. Jag vet inte, men vi provar. Ska vi prova nya gubben nu då? Vi går tillbaks lite grann. Kör typ... Kör level 2. Jag kan få gubbar också. Det kan jag faktiskt få. Prova. Kör med de B-gubbarna. För att se hur det går. Där är en leader i alla fall. Kör den. Den. Och den då. Och 9 gubben. 8-9 gubben va? Ska vi se vad det här är nu då. Vad gör han för dig? Han har chans att heala. Antar jag. Här är något nytt. Vad är det här för grejer? Hon har ju skitbra. Attackerat 3 gånger liksom. Prova den där till exempel. Här är också en ny. Jag måste försöka lära mig gubbarna nu. Här är också en ny jävel. Buffs och buffs. Mm. Varför på honom? Här är också en ny. Precis, den här ska... Den var cool lampa och såg. Det är på bara 2 där. Smack. Alltså det är jättekonstigt. Den där jäveln verkar inte som en... Det står att jag ska hila. Jag har inte hittat någonting med den jäveln. Jag har inte sett något av honom. Jag har missat något kanske. Det går segt i alla fall framåt de här gubbarna. Shit. Vi får en... Den där, ja precis. Han har fullt liv i sig. Vi provar den där nu då. Den där 3 gånger. Så hur den ser ut. Va? Det är riktigt dåliga gubbar här alltså. Det är fan ingen bra gubbar alltså. Det känner jag. Vänta, vad gör vi nu? Jaha, det beror för sig själv. Händer ju ingenting med den gubben. De är inte så bra de här gubbarna direkt. Smacka på level jag vill ha. Jag måste ha level på den här röda. Attackerar en fiende. Har 25% chans. Chance of putting 25% pros. Nu sover den här gubben. Han får weak hela tiden. Han har inte fått in en enda bra träff den här gubben. Ja, nu är det högst level utav alla de här liksom. Jag tror ni själva är dåliga de här gubben är då. Den gubben är skitdålig, vanligen. Weak. Hela tiden på den här gubben. Ja, den gubben har jag fått va? Den har jag haft en gång. Kan kolla, vänta, kan man se här först? Det är just det, olika på olika. Alltså alla de här som är här, olika stadierna, är ju något av de här hela tiden.
vad jag får. Det är dålig helt enkelt. Finns vad är nästa? Vad är det jag var på nu eller? Ja. Okej, det är tre. Kan ni kan köra? Kan man få den bra på den här ettan då? Eller? Jag har faktiskt fått två treer faktiskt. Ska vi köra den då? Prova den. Vi kör väl den och den då. Det är två pers bara mot varandra. Så det här går då med mina gubbar som är väl alltså. Vad händer? Jag får inte köra längre. Jag får inte köra för. Nu fick jag köra. Tänkte väl. Nu kastar sten alltså den här gubben hela tiden. Han slåss inte ens på det, på vanligt sätt. Nej men level verkar inte vara allting uppenbarligen. Det borde ju vara det, det är fan mer liv ju. Bra, min röda har levelat upp sig. Den är level 7 nu. Bra. Fick ingen champion alls den här gången. Kula. Kör nästa då. Måste jaga den där då. Det är grön på blå, var det inte så? Nej, det var det inte. Smack. Den här buff-grejen, den här gubben. Weak hela tiden den gubben. Kan han träffa bra någon gång? Jag vet inte vad man ska göra utan den gubben inte ska träffa ordentligt. Weak. Weak igen, jag hör inte ens att det smackar till. Ta inte mycket skada uppenbarligen. Det gör inte jag heller. Där gjorde mycket skada, äntligen någonting bra. Ge mig det bra nu då, kom igen, ge mig den där gubben jag letar efter. Nej, fan. Level 8 nu, bra, bra. Där healar han, titta, där healar han faktiskt sig själv. På tiden, det är första gången jag ser det tror jag. Det är första gången jag ser att han healar sig själv. På tiden. De ska inte båda heala sig själv. Förut. Stoppa den där. Weak. Har det hänt förut eller? Alltså jag har inte mött.
Jag har inte mött någon sån här gubbe alls när jag fightas mot andra. Alltså människor. Det betyder nog att den är ganska dålig den gubben. Men nu måste jag kämpa vidare på den där och kanske lär sig. Ja, det var buffra upp nu då. Jo, jag tog inte skada ens. Fan, för bara skitgrejer. Kom igen, ge mig det bra. Jag fick en daily quest där. Full upgrade, level 5. På någonting. För att då kör de stora grabbarna, vet du. De som har fullt på allt, liksom. De som verkligen måste tänka hur man ska... Vilka gubbar som man ska köra och hur man ska spela, liksom. Man ska buffra och hålla på, liksom, sådär. Det är då det börjar bli kul, tror jag, på riktigt. Då är det verkligen strategi, liksom, som gäller. Nu börjar jag försöka öka upp gubbarna så mycket som möjligt. Försöka hitta rätt kombo, liksom. Känner jag. Där strong fick jag på den. Bra äntligen. Och så den 8 gör ju fan mer skada än den där med 15 gör. Visst är det så? Den gör ju fan ingen skada alls den där gubben. Totalt sämst. Okej, den healar den gubben. Åh, han gjorde en strong! Första gången, tror jag. Så är jag bra. Smacka dit här nu då, smacka dit. Ge mig det bra nu då. Nej, för bara skit alltså. Det ska vara så svårt att få tag i den gubben. Okej, nu är det 3 stycken. Kör nära på det. Undead-gubben. Måste också levelas upp. Ah, men... Nej, nu tog jag mina bästa gubbar. Fan. Ah, ja. Lite lättare nu, som du ser. Vi ska se vad här är för nytta. Alltså, attackera random spelare 3 gånger. Känn där gubben, det verkar svårast. Oh, den där gör skada alltså. Fruktansvärt mycket skada. 7000. Grön. Ja, jag fick en sån där i alla fall. Bra. För något bra. Ta bort de här. Kör vi den där så leader då. Eller dubb kanske. Vad sa vi? Vi ska ta den där gubben ska vi köra. Så kör vi den där gubben. Ja, vi kör den där 4-3 får vi se. Ja, jag har hört. Jag kollar sen. Ska vi se den där, alltså där. Dåligt. Fick han weak igen eller fick han det? Alla får weak, är så dåliga med gubbar. Jag fick allting på mig, vet inte vad jag fick på mig, men det kan man börja veta det liksom, tänker jag.
Att det är roligt att spela med gubbarna som verkligen ger skada alltså. Alltså den där nia, den gör ju fan mest skada av alla alltså. Att den är lägst. Det är kanske bra när gubben ändå alltså, om man väl lyckas med det, buffat upp den. Den röd är svår att få tag i liksom. Den är högst i rankingen på skada. Weak. Har hänt förr eller? Bra. Vad blinkar jag? Vad är blinkar för? Var två var pilar på dem på båda två. Vet inte vad det, varför skillnad på det. Wiki. Kolla, den är bra den här gubben. Börjar bli bra. Fick till gubbe i alla fall. Det är bra det. Okej, nu är det bossen. Då kör vi mina bästa gubbar. Så vi får någonting bra. Den här bossen borde gå ganska för enkelt att få ner nu alltså. Känner jag. Rent spontant. Det ska gå hyfsat fort att få ner dem här nu. Ska vi se, alla specialiteter kvar. Den kör vi först. Oj, jävlar, vad tog skada. Fan, det var livet på den här gubben. Så vi nästa specialare. Han tog ingen skada alls. Kör den här, nu kommer det smack. Kolla vad smacken nu. Tog ut hela skiten. Coolt. Ja, jag fick bara skit där också. Jag fick ingen av de här som jag ville ha. De här två till exempel. Det är svårt, jag vet inte, står det många procent där jag får dem där eller? Det står det inte. Han är ens bra den här gubben. Attackerar en gång. Den är healer alltså, gör den där. Den här då, vad är det för gubbe? Den kan inte vara bra, den gubben kan inte vara bra alls. Är den det? Jag ska göra en, två gånger. Ta bort buffs är bra. Och dödar man oss kan inte bli överlevnad heller. Överlevnad. Så, där har jag fått va? Vad var det här för någonting för detta? Jag har inte kört idag. Vänta, jag ska bara lägga ut från Discord. Fan, det gör ljud bara. Missljud. Fan, så spammar, seriöst. Vi snart kick på någon av dem där. Känner jag. Så, ursäkta. Så vad var det som var extra förresten? Är allihopa extra eller? Det är där som är två gånger extra. Det kan inte ens jag spela ju. Det är ju svårt att spela hela jävla spelet. Är det inte det? Nähä.
Eller är det? Jag vet inte ens vad det här är för någonting. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Vi provar att säga. Det kanske kan komma sig gå åt helvete. Men. Dom ska vi ha. Den ska vi ha. Vi ska ha den. Och så ska vi ha... Vilken var, vilken var som healar nu då? Och så, där, ja, vi kör den där då. Boss battle, vad är det för roligt? Jag har inte kört så. Kanske för svårt för mig det här. Bara röda. Som sagt, bara röda. Det blir trångt här nu, fan. Fyra, fem personer som står där. Jag vet inte om jag använder några specialgrejer för att komma fram till bossen, för det är så cooldown på dem. Så det här är två runder som du ser. Den här är fem runder på, så det är bättre dumt att använda dem nu, liksom. Även de här också. Eller hur? Jag kör bara den där. Smacka på den här jäveln då. Krittar den totalt. Men jag måste köra någon, känner jag ändå, eller? Nej, vi gör inte. Vi kör bara vanligt. Blockad var de. Trevligt. Nu är den bossen kvar. Jag vet inte hur svår den bossen är, men vi kommer snart att märka. Nu ska vi se. Åh jävlar, vad är det för boss? Jävlar. Shit. Vad gör något speciellt med den här? Nu glömde jag klicka. Åh jävlar, mycket liv den här verkar ha. Kula. Okej. Chilla. Man kan sköld på oss också. Vi kan ta ingen skada ens. Vi ska bli av med skölden på hand då. Vi måste ju fan göra någonting. Är det där skölden eller vad ska jag använda eller? Det är buff på två tider. Det här är ju som omöjligt nästan ju. Vi ska ta så healas också. Vi ska ta den där gubben då, seriöst. Vi ska ta den där. Han har fullt liv igen. Okej. Okay. What the fuck again? Det här är omöjligt ju. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Hur ska jag ta den här gubben? Nu är jag bort med sköld i alla fall. Det är ju alltid något bra. Han har fullt liv igen. Det här, jag vet inte vad jag ska göra. Ingen aning. Jag får lägga ner. Kolla, det rör sig inte ens där uppe. Det här, kan man ta bort de här grejerna eller? Det är ingen som kan ta bort de här grejerna, det är det som är problemet tror jag. Det går inte att ta bort dem. Det kanske är för dåliga gubbar också, kan vara det. Det är kört. Ska man lämna? Hur lämnar jag den här skiten då? Info. Man klickar typ out det här då. Händer då? Så jag får dö någon gång.
det går fortare. Vi får kolla snart. Vem är det då? Är det han som brukar göra det, eller? Kolla, jag har inte tagit skada på honom överhuvudtaget. Okej. Det var svårt. Jag vet inte vad jag ska göra med. Alltså, vem är det ens? Jag vet inte ens vem det är. Han följer väl inte ens mig, va? Är det någon polare till er, eller? Jag tror jag aldrig spelar med honom. Jag ska vara ärlig. Gör han det verkligen? Okej. Okay. Jag känner inte igen den nämligen alls. Det var väl svårt som sagt var. Jag tror jag ska ha... Killat, jag måste kolla vad som hänt på Discord. Det verkar vara... Det är bråk där igen nu. Är det någon som har den där dödskallen eller? Det är det inte va? Nej. Det går väl fan ingenting. Det går väl fan ingenting, seriöst. Då får du de här då till mig. Så får den också. Samma kit. Skickar någonting extra. Bra. Den gröna. Vad är mer som... Finns det nummer två på? Ja, den där utrustningen. Den är inte här. Ja, den är två. Så. Vad är mer roligt? Ja, den där vill jag inte ha på. Ja, jag kör den där då. Så. Här, kolla, massa sköld och skit ska man få. Alltså extra buffet på dem. Som sagt, det är mycket att göra hörni. Mycket att lära sig. Ska vi dit va? Då ska vi trada in den där gubben, det var inget bra alls va? Nej, det var det inte. Fick jag 900 XP på den här. Vet du, jag har två gubbar till för fan att lösa in. Kom igen nu, hoppas jag får något bra här då. Jag kan få rare om jag har tur. Kom igen, gör mig en blå. Come on, de här är sämst uppenbarligen. De här är totalt sämst. Nej, en till. Jag fick precis samma gubbe två gånger. Kul alltså. Alltså den här, hur får man ta den här gubben till exempel? Legendary. Kul alltså. Fem stjärnor. Hur får man ta den här gubben?
10 gånger chans från Voidchild. Och det har jag här väl. Okej, jag tar den där jag väl. Okej. Okej. Typ, vad kostar det då? Kan man använda den? Nej, kan man inte använda den. Alltså, vad ska man ha nycklar grejer till då? Om man inte kan använda den till någonting. Vet du vad det är? Kan man få veta vad det är för någonting? Vad det där är för någonting? Demon key. Ingenting gratis idag. Igår fick jag gratis grejer. Ja, jag vet inte vad jag ska göra med nu. Faktiskt. Tillfället. Fick någon quest-grej här, okej, okay, den får vi. Fan, de här kan ju fan plocka fram. Så en minut kvar till den där, okej, bra. Då kan jag fick lite mer grejer nu, jag fick en gubbe till här. Får se vad det är för dina. Åh, den där ser precis svart av med. Jag fick någon mer, vet inte, jag fick någon mer skit, jag vet inte vad jag ska ha grejerna till där alltså. Jag vet inte det, vet ju inte det. En grej man ska kunna använda här typ till exempel. Det är liksom inte rött eller någonting heller. Vad är det för någonting? Ja, det märker jag inte ens använda heller. Alla grejer som man måste ha just nu verkar det som. Då måste man köpa den antar jag. För den kan man inte få på det. Nej. Jag fick ju någonting, jag vet inte hur ska jag få tag i dem då liksom? Han är också tomt nu. Man kanske har dem på level, kan det vara att man har dem på level 12 då? Kolla, här är en massa drycker här ju. Det händer. Jaha, vad är det här för något nu då? Ni ser ju själva, här är en massa annat konstigt. Här är det här som jag har fått förut. Vad är det här för din exempel? Vad gör den här? Är det man ska använda eller? Så. Jag provar en gång, jag har ju den fem sådana för fan redan. Jag vet inte. Vad är det här för något då? Köpa. Jag vet inte vad jag gör alltså. Någon som vet hur man gör det här med trolldomen eller trollgrejerna. Kommentera gärna då, tack. Så ge mig level 30 på den då. Det får jag inte. Jag får inte ens level 28 för fan på den där. Sure. Ska vi se vad som händer på level 30 på den där, alltså den där gubben. Om det blir ett helt nytt spel som börjar då. Eller inte.
Där är uppenbarligen ingenting utav den blåa. Måste man ha det eller? Kan man få blått någonstans? Nej, det är tomt. Jag vet inte. Jag ska bara kolla en sak. Lite snabbt. Vänta lite, ska bara kolla lite snabbt. Dungeons. Får man någonting extra på någon utav de här? Där får jag sådana där ju. Börde inte ha blåa? Aha, vänta. Blåa ska jag. Vi kollar om det är där man hämtar dem. Här är blått. Okej, okay, ser vi om det här är svårt då? Vi provar om det här är svårt. Det lär det vara. Fram med dig, så kör vi dig. Dig, och så kör vi... Kör den där gubben tror jag är bättre alltså. Let's go, kom igen nu. Testa nu, håll tummen att det går nu då, att vi får något bra nu. Om att jag klarar av det överhuvudtaget. Oh jävlar! Oh, det går ganska bra än så länge. Kolla, vapen 25 och allting. Vad händer här? Jag klickar auto, ja det är det som är grejen. Ja, men låt det köra auto då, skitsamma. Kanske out, det är lite nice ändå. Åh, vilken sköld den hade, det är fan halva livet sköld. Där kommer vi fixa. Den kan inte hila sig själv, verkar så. Ja, exakt. Är det hans tur nu tänkte jag säga, då är hon död. Fick en sån där alltså. Okej, okay, men jag skulle ha, hur många skulle jag ha? Skulle inte jag ha typ... Okej, okay, vänta. Hur många skulle jag ha? Skulle inte jag ha typ... 10 eller? Kan man speeda upp det här också? Kan fan spela upp till dubbel hastighet? Fan har jag den... Ja, hur har jag missat det liksom? Seriöst. Måste bli svårare och svårare i alla fall vid varje steg. Så det kanske blir svårare sist i slutet som inte klarar det. Minne gubbar verkar ha fått någon buffert tydligen. Ja, oh, level 16 också. Det är bra. Så röd tar blå liksom, och så vidare som jag sa förut. Oj, jag smackade till där. Den här gubben verkar bara buffa hela tiden. Alla andra gubbar. Tror inte det att spela så stor roll. Uppenbarligen gör det. Oh ja, det var lätt att skada. Alltså, den här gubben är katastrof. Den är bra faktiskt. Riktigt bra. Den är nöjd över. Faktiskt. Det blir svårare nu. Det ser jag. Nu dör inte de på en gång längre. Bara för att du går under där ute. Okej, jag ser mycket skydd den här gången då. Ja, nu tar han livet igen. Det är en gråa där uppe.
börjar det bli svårt, kolla. Jag hade nästan halvliv allihopa nu. Jag kommer inte klara det här, tror jag. Oh, vad skada den tar. Mm, du ser. Jag klarar inte den här runda till, alltså. Jag tror inte jag gör det. Det blir tight. Team Setup 30 står det där. Det är också en annan grej. Tjena, tjena. Välkommen. Är det bra? Ska jag buffra som du då gjorde det? Nej, jag gör inte det. Det är bra. Jag vet inte, jag ska nog gå och sova snart. Bra, bra. Nu ska vi se, nu kommer snart bossen kommer. Jag tror inte jag klarar den bossen, alltså. Det känns som att den är för svår nu. Det är för svaga gubbar. Jag hoppas på det i alla fall, men... Ja, det är ganska bra. Jag leder imorgon, så det var lite glad i alla fall. Eller hur? Det buffrar mina gubbar nu då, som de gjorde det förut. Kolla, han buffar upp här. De har högre, längre mellan, ser ni det? Oj, tar ingen skada alls. Vänta, du har valt fel gubbe. Jag har valt den sämsta gubben ju. Igen. Wow. Jag har valt den sämsta gubben. Igen. Alltså bra med den gubben. Fan, markera bort den på något vis. Okej, jag har inte kommit halvväg, så jag snart dö. Aj, det var inte skönt. Då tar ju fan ingen skada längre. Smäll dit ordentligt nu då. Ja, oh, bra. Bra, bra, bra. Bra skill på den där. Bra träff. Ska jag heala? Vilken ska jag heala? Ska jag heala den där gubben eller? Jag gör det för att jag tror. En bra kvar. Spännande nu. Ja, ah, nu kommer jag smälla till ordentligt igen. Oh, helvete vad skada den tar. Bra, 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 bra. Ska se här nu då. Jag tycker stunder kommer inte kunna göra på den här bossen ändå. Det är sämst gubbe. Usch, det får gå så illa. Jag har valt fel gubbe. Okej, jag måste döda henne nu. Alltså det är kört. Ah, skit också. Jag klarar mig ändå. Nu vinner jag det här. Bra. På en gång till då. Nu börjar det bli svårt. Den där gubben ska bort. Den där ska jag använda, va? Vi kör en dead gubben då. Den är säkert bättre än de andra.
Ska vi köra auto eller? Det verkar gå bäst med det. Varför fan till bossen? Jag kommer inte, där kommer, alltså, det har jag sagt det förut, det vet jag, men när kommer inte jag fixa. Det tog alldeles för lång tid att vi kommer förbi första vågen liksom. Oh my god, de har 22 redan, de där gubbarna. Jag skulle buffa på den här gubben istället. Kolla, de får inte en skada de här gubbarna, seriöst. Tråkigt. Alltså, det är 6 gubbar som har attackerat den där gubben bara. Det har inte hänt någonting med den gubben. Bra, tack. Oj, det hände skada. Aj, det smällde ändå hårdare den här gången. Jag vet inte om jag ska satsa på den gubben eller på bossen. Jag vet inte vad som är bäst. Köp den där nu då. Ja, oh, det är sämst. Okej, okay, nu ska vi se om det här kommer gå. Jag tror inte det gör... Va? Träffar inte ens den där. Åh, oh, en block. Jag måste ta bort blocken. Kan man göra det med den här gubben eller? Det går inte att ta bort skiten. Fan, vad illa. Måste ha... Nej, jag healar istället för... Buffra! Ah, ja, nu är det kört. Garanterat kört. Kolla, jag har inte fått bort den där jäken ju. Så, nu är det bara borta. Bara inte den buffrar upp sig igen nu då. Nej, bra. Nej, jag kommer inte komma längre så här, men nu klarar den här så kommer jag inte komma längre. Jag måste ha bättre gubbar till det här. Ska vi se, jag ska buffra upp oss här nu då. Så det hjälper mycket eller inte. Det är bara man attackerar på balen, inte när man blir attackerad. Det är kört nu, känner jag. Liksom använt alla specialiteter också, som är typ 10 runders kodan på, känns det som. Hon måste dö nu, annars kommer jag dö. Så det är hennes tur nu. Ja, fick de 2 bästa kvar i alla fall. Bra, kom igen, smacka dit den här, du brukar smacka till ordentligt. Ja, ah, bra ändå. Kom igen då. Yes, jag fixade det, men det var fasiken på håret. Åh, fick 2 sådana där gubbar. Okej. Men det ser, oh jävlar, det ser själva här. Det är bra bit ner alltså. Steg 20, det måste vara konstigt. 260. Ja, det måste vara, det är säkert så det är. För att få de här, typ de här. Jag har också kört en bit ner. Här stannade jag sist, för här dog jag hela tiden förut. Få de här. Och sen ner till 200, eller hur? Ja, okej. Okay. Det är så det funkar. Och ska man ha gröna, kommer man in på den. Kör den. En bit ner. Så har vi bra att ha till någonting. Den är alltså röd. Har inte heller fixat någon. Okej. Okay. Här är till och med andra, här är andra grejer. Ja, det var för mycket nu, känner jag. Det är här man ska spela uppenbarligen. Kolla, det är massa grejer man får här ju. Ringar och skit.
Varför finns man sagt det här till mig innan för? Ja, vi får bli nästa gång. Då. Får kalla det för någonting annat. Vad heter det? Dungeon map heter det då? Dungeons. Här är låst. Varför är den låst för? Kan jag göra sådär någonting? Så. Ta en printer på det där. Så. Tack för att ni tittade hörni, ni som var inne. Vet inte vilka det var, men Nusse var i alla fall inne, vet jag. Och kanske Divas Davadidas 2. Vänta, jag kan summera några gubbar förresten när jag ändå är här. Här fick jag en quest också. Jag fick 3 sådana, gratis, tackar. Vi kör det först då. Zoomar upp 2 gubbar då. Kom igen. Håll tummen att det blir en blått nu. 3 stjärning. Två stjärnor. Den har jag inte sett förut. Den är ny. Attack enemy 2 times. Det känns att du kritta. Det där är samma som hon har, den andra. Ja, den här. Det där är ganska bra ändå, tror jag. Faktiskt. Kom ihåg det till måndag, det tror inte jag gör det. Det är så här skitgrejer. Tomt där, ja. Ja, som sagt var, testa ladda ner det här spelet annars. Och kör, ni får massa extra material i alla fall. Länk finns någonstans på Twitch-sidan. Jag har inte ens fått de extra grejerna och ändå äger jag många som är mycket högre level än mig på när man spelar PvP. Det känns som att det aldrig liksom tar slut riktigt. Med spelet. Det finns hur mycket som helst att göra. Det som gör det kul tycker jag. Men det är så nya grejer varje dag liksom. Och det finns ju sagt att kan visa här. Det finns ju hur många gubbar som helst man kan samla på. Vart var det någonstans? Det är alltså... Där va? Nej. Men hallå, vart är det någonstans? Det är alltså på index är det på här. Här har vi typ lords, alltså det är lords helt enkelt. Man tittar på det gubbar så här som har den kategorin. Kategorin, det finns ju många som helst. Det är coolt. Liksom, ja, det är typ riddare och så där. Det är en kategori bara. Så har du typ elfa, jag har en elv då. Elf, det är den jag har, men den här har jag ju. Den där. Det finns ju massa andra liksom. Som har olika, verkar olika typer av skills också. De flesta verkar olika som du ser. Det är lite coolt. Vad är det för någonting? Och så vidare. En annan sort. Så att, ja, det finns en hel del. Har du flera här, där. Där är cool också, ja. Så man kan samla på sig några häftiga gubbar liksom, som man tycker verkar coola. Dvärgar också. Det finns dvärgar, det kanske inte sa till det, men det är dvärgar mycket mindre som ni ser. Förstås då.
Han är också legendär den där med, det var den faktiskt. Det är lite coolt, det finns allt att göra. Vänta, var den sexstjärnig? Var den där? Finns det sexstjärniga? Sexstjärniga jävlar. Lila. Shit, de är ju skitstarka så var det. Tjena. Tjena, de verkar skitstarka så var det. Helvete vilka starka gubbar. Ja, det finns inte jag att göra som sagt. Försöker få några bra gubbar i alla fall. Gubbe jag har nu typ det är liksom standard gubbe typ. Det var de fyra eller fem fick välja mellan i början precis liksom. Så de är ju sagt var basic. Det är bra. Själv då? Är det bra? Titta precis avsluta nu när du kom in. Det är typiskt. Jag har suttit här nu i 2 timmar på det här spelet. Skönt att höra. Men som sagt var, kolla i alla fall länk i beskrivningen på Twitch. Ni får jättemycket extra grejer än jag får. Jag tror till och med att ni får någon så här jättebra gubbe på en gång utan att göra ett skit. Det är gratis också. Ja, tack ska ni ha ni. Jag kommer snacka tillbaka Stiff, Victor, SVE. Kommer tillbaka snart igen säkert, det blir någonting annat. Rocket kanske eller någonting. Kanske Fortnite, jag vet inte, de har tjatat på mig. Jag får se, det sitter hårt inne alltså. CS, jag spelade CS förut, det var ett slagsmål, så då stack jag därifrån. Eller slagsmål, det var, de började tjafsa med varandra, eller typ, inte tjafsa men de höll på. Skrek när jag satt och spelade, då drog jag därifrån. Du kan absolut kolla CS. Men jag var inget bra idag. Det gick åt helvete idag, men det kanske går bättre nu när jag spelat några timmar och blivit lite varm i kroppen liksom. Ja, vi kan snacka där snart, absolut. Jag kommer in dit in snart. Jag måste bara kolla vad som har hänt på Discord. Jag vet inte, det var några tjafs där inne också hörde jag. Jag måste kolla vad som har hänt där först. Men vi hörs där i så fall. Tja allihopa. Kolla länken. Det hjälper oss alla, som sagt, som jag sagt förut. Desto mer som laddar ner spelet, helt gratis. Och kör testversionen bara. Det tar, vad kan det ta, en halvtimme. Jag var fast efter en halvtimme. Det tar ungefär en halvtimme att köra igenom testversionen liksom. Basic grejerna. Får vi in lite folk som laddar ner, då får jag lite ersättning och då kommer jag köpa spel så vi kan spela själv. Jag spelar själv ihop med er eller så delar ut spel helt enkelt till andra gratis så vi kan spela ihop. Det är upp till er. Vart är erbjudandet? Tja!